Hallå Jan! Tjena! Tjena! Hej och alla tittare på vår podd Utan spaning. Ingen aning. Det är ju... Även lyssnare. Och även lyssnare, ja. Ja. Absolut. Och det är ju speciella tider och då får även vi anpassa oss såklart. Och vi kommer då ha den här inspelningen på distans. Och jag nu sitter ju nere i Falsterbo och jag sitter i Malmö. Det är inte så långa avstånd, men principen är detsamma av digitala möten. Vi har ju också en egen plattform för just digitala möten. Så det passar väldigt bra att vi använder den, ja. Absolut. Ja, vi ska prata lite om hur synen på det digitala mötet och hur man kanske organiserar sig på ett annat sätt med de erfarenheter som man fått i den här situationen. Då. Om jag ställer frågan till dig, Jan, vad tror du är de stora förändringarna för företag och organisationer när det börjar gå in i mer som man tar med sig från den här krisen? Jag tror att det finns många lärdomar att dra av det här, och det är väl kanske alltid tråkigt att det ska krävas någonting sånt här för att man kanske ska komma till vissa insikter, men sånt är ju livet ibland. Och sen så handlar det väl också om att göra att i det vi diskuterar här, så klart att det finns ju vissa undantag i vissa branscher som är väldigt mycket upplevelsebaserade, som hotell och så vidare, att det är svårt kanske att flytta det hotell gör till någon form av digital värld. Det är svårt att ta in virtuellt på ett hotellrum kanske. Men det som jag tror att många företag kommer förstå, det är ju att dels att man kanske inte har kommit så långt till sin digitalisering som man kanske först har trott. Det vill säga att man har varit duktig på att digitalisera i form av att kunna erbjuda sina produkter och tjänster på nätet och digitalt. Men när det handlar om att interagera och möta sina kunder så har man fortfarande inte kommit speciellt långt. Och det här har vi pratat om i flera år. Va? Att helt plötsligt har man människor i butiker som inte har så mycket att göra, samtidigt som man har besökare på webben. Men man klarar inte av att flytta de här människorna från en fysisk värld in i en digital värld. Eller man har haft väldigt svårt för att göra det och kanske inte sett det. Så vi är ganska glada att vi jobbar med några kunder som både Clas Ohlson och Telenor som faktiskt har varit duktiga på att göra det. Det vill säga att du kan få hantverksrådgivning via videos, och du kan sitta hemma och få det, och hantverkaren behöver inte komma till utan kan guida dig. Du kan möta en duktig säljare i en Telenor-butik digitalt och få hjälp och rådgivning utan att behöva besöka butiken. Men det är också en möjlighet för företag och organisationer att behålla sin personal. Så det här tror jag att många kommer förstå, och liksom, det kommer vara insikter om man inte redan har fått dem. Att titta på hur kan vi se till så att våran fysiska personal också kan vara digital när det behövs. Jag såg en person som har lagt ut på LinkedIn från ett bankkontor där man hade skrivit att våra kunder vill fortfarande träffa oss, och så hade man byggt någon jätteskyddsanläggning där med plexiglas och grejer framför sin disk. Och så tänker jag bara så här, men vänta lite nu. Ja, det är väl klart att era kunder fortfarande vill träffa er, men varför måste de träffa er fysiskt? De kan ju träffas som du och jag gör nu. Och sen så har man bara ett bank-ID-login som gör att vi identifierar det. Ja, det är verkligt att följa. Ja, så är du säker som rådgivare och jag som kund. Och det här är ju ett jättetydligt tecken på att man gör massa saker kring digitalisering. Men återigen så har man missat det här med att möta sina kunder digitalt. Att kunna hjälpa dem. Jag tror att det kommer bli en jättetydlig insikt för många. Som jag sa innan, det redan har kommit. Ja, helt klart kommer ju företagen vara mer beredda nästa gång det skulle hända så här. För de har tvingats till det. Jag menar, alla företag och organisationer idag, de har ju ett CMS för att publicera information för att nå ut till sina besökare. Men de här CMS och publiceringsverktygen, de är inte riktigt verktyg för att ta det ett steg längre där man bemannar själva webben för personal. Och då tror jag att vi kommer se ett ökat intresse för tjänster som likt vår då, där man kan ett lager lägga emellan och då kan flytta butikspersonal snabbt ut på webben istället. Ja, och man kan ju också jobba med det för att
för att skapa lite variation också och ge butiksmedarbetare kanske en extra liten paus. Att okej, man kan i en stund man kan lämna golvet om man säger så. Och så kan man sätta sig och så kan man ha interaktioner med kunder digitalt. Och få en liten variation på det sättet. Men man kan ju också givetvis göra så att jag som kund som behöver hjälp kanske kan komma i kontakt med en expert som finns någonstans i en butik i landet. Och den personen är extremt kompetent men som kan samtidigt också visa mig produkterna i butiken. Jag sen kan hitta på nätet. Så det finns ju massa saker här att utveckla både inom liksom försäljningsdelen men också inom serviceområdet. Så jag tror att det kommer nog hända mycket när vi går igenom den här krisen som vi är igenom just nu. Och att många också kommer revidera kanske sin affärsmodell. Att, hur gör vi våra affärer och hur kan vi se till så att vi står starkare om det här händer igen i framtiden. Du har ju också nämnt några bra exempel på verksamheter här som snabbt ställde om för den här situationen. Men det som förvånar mig, det är ju att många av de här besluten att digitalisera att de tar så lång tid och att man får det till att verka att det är så mycket mer jobb så svårare än man egentligen är. Det visar ju sån här kris att när sånt så här händer så går det ganska snabbt att ställa om ändå. Och det var lite som du var inne på när vi pratade om att då undrar man ju liksom varför man inte har gjort det här tidigare när det visar sig att det är ett effektivt sätt att jobba på kristider. Absolut. Och sen får man kanske ha förståelse för att man har mycket på sin att göra-lista internt i organisationer. Och att det är lättare att flytta upp en sån här sak på sin priolista i såna här tider. Och annars så kanske man prioriterar andra saker. Men som sagt var, det finns massa verktyg. Det finns massa möjligheter. Är man kreativ och vågar så har man möjligheten att i ganska stor utsträckning bibehålla en stor del av sin verksamhet men också behålla sin superduktiga personal som finns där ute och se till så att de kan användas i även digitala sammanhang. Vi är bättre förberedda nästa gång då och vi ska runda av här och önska er en trevlig helg. Ni får hålla er friska och så kommer vi tillbaka igen om någon vecka med en ny spaning. Vad säger du, Jan? Absolut. Vi hoppas att alla nära och kära håller sig friska och alla som lyssnar att deras familjer och vänner håller sig friska också. Så ha en riktigt bra helg. Ja, ha det bra Jan. Vi ses. Hej. Hej.